Ja, den kommer ju. Kan inte komma. Det är ju för fan rätt i tuben, så kan han alltså lägga ner det här med tuben nu. Ja, nu handshakar odds. Jag går lite bortåt igen, va? Det är därför han är så jävla svår. Då skulle han haft en råtta och slängt ut här, så hade han satt det här på gräsmattan. Ha? Wow. Ja, Göran, det är en kejsarön nummer 2 i Halland. Det har setts en innan och det är precis på samma plats. Det är rätt lustigt. Att de flög i samma strå. Ska hoppa jämfota och göra så. Man får nästan gåshud. Fan, en god whisky ikväll, va? Vad är den nu det här? Det är fan med läge, vet du. Men det borde se den där, för att den går lågt. Ja, precis över S-kurvorna. Nej, den är, ja, nu börjar den dra, nu börjar den dra lite, men den är ju. Ja, fast det börjar.